här ska det då alltså sitta två katalysor. Här ska det då alltså sitta två katalysor. Vad heter det? Katalytare. Välkommen till en ny video. Fan vad kul att det var så många som kollade på den förra videon. Nu ska vi faktiskt åka till Stockholm och till lokalen där jag och Jonas driver vårt klädmärke, Hefty Lifestyle. Jonas har ju hållit på och byggt massa bilar och i ett företag som heter Stanstech. Så vi ska åka dit, skruva ner bilen, kolla så att allting ser tipptopp ut. Det har snöat en massa också, så det här blir spännande. Kul! Jag tror att jag måste börja vänja mig med att tanka lite oftare. Det är lite kaos. Det är asmycket snö. Nu börjar vi närma oss Stockholm. I Salem nu. Men först ska vi stanna på Mekonomen och plocka upp batteripoolsadapter mot Mekonomen. I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar coated like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like Jonas. Ja. Varför kan inte dina landsmän, tänkte jag säga, dina stadsmän, köra bil? Du är rasist. Jag säger, du är rasist. Stockholmarna, fan, det kommer lite snö och alla ligger i diket. Men jag är snart på plats. Ja, jag står där. Ja, bra. Fint. Hej då, hej då. Ja, jag sa ju att det var en vinterbil. Att det skulle vara typ klass 1-varning i Stockholm. Alla bilar ligger i diket. Men det är kul. Jag har inte sladdat en enda gång. Eller jo, ofrivilligt. Men det händer ju. Men snart är vi Jordbro. Och då ska vi hänga in bilen på lyften så att all snö kan smälta av. Och så käkar vi under tiden. Och sen börjar vi skruva på eftermiddagen. Mycket lastbilar som inte kommer iväg efter rödlysen och grejer. Nu börjar vi närma oss. Vilken pärs. Mind's on, I can't turn it off. Late nights and I'm turning up. Hate life and I learn to love. Down and out now, way above. I always knew I had it. Kom fram till slut. Jag och bilen mår bra. Och Jonas? Han är hungrig. Han har väntat. Ja, jag vet. Det tog lite längre tid än jag hade trott. Du är nu drar vi och käkar. Kolla här då! En GTR. Och en liten leksaksbil. Nu ska vi till bilbultrick, säger Jonas. Ja, kolla om de har sån här turbokit i sån här Nissan. Nu jävlar, ska vi köpa turbo? Nej, fy fan. Vad fint. Ska bara testa hjul. Om vi sätter den här bakpå, då får du ju rätt schysst ving. Är det en vinge? Ja. Jag ska vi ta två. Ja. Så sjukt snabba. Ja. Och vi behöver lite rostlösning och skit för spjällen har korvat ihop lite. Då kommer man till bilbultrick. Jag kommer inte komma hem ikväll. Nej. Oh. Du är fast där. Du får sova på soffan. Jag får sova på soffan. Ja, jävlar. Nu ska vi gå ner och kolla om isen har smält på från bilen. Så att vi slipper bli blöta om huvudet när den ska upp på lyft. Det är mycket snö där ute. Vilken jävla kaos. Plogade jag på vägen in. Nice. Nice. När bilen är blöt under. Då får man vara innovativ. Kolla nu, jag kan få snö i huvudet. Jag märker ingenting. Nu ska vi se här. Vi har lite... Det är lite meck. Någon som har fipplat och gjort någonting i alla fall. Sen om det blev tipptopp. Det ska vi ta reda på. Jonas. Ja. Har du härmat mig och köpt en GTR? Ja,
Det vi pysslar med nu, det är någon som har monterat spjäll på den här som man ska kunna öppna och stänga om man vill att bilen ska vara tyst. Men de har stått öppna i 2 år, så vi tänkte att medan de ändå sitter där så kan vi motionera upp dem lite. Sen får vi se om vi kommer ha dem kvar, om vi tycker att skicket och ljudet blir tillräckligt bra. Annars så blir det nog att byta ut dem också. Vi ska kolla igenom downpipes och midpipen. Midpipen är bytt, men vi får se vad det är för kvalitet på grejerna. Så att det blir perfekt ljud. Så vi sen kan åka ner till MAD i Göteborg. Slänga på lite prylar och få en schysst optimering på. Så det är det som händer just nu. Kom hit, ska jag förklara grejer för dig. Nu har vi grejat lite. Vi hade tänkt att behålla catback-systemet. Men efter att ha synat det lite grann så känner vi att det kan vara dags. Eftersom vi behöver byta midpipen också. För det var ett, ja, det är lite hemmabygge. Och jag vill inte ha hemmabygge. Jag vill ha ordentligt gjort. Och vi ska ändå byta downpipesen. Så då börjar vi ringa runt lite nu. Och har fått tag på ett helt system. Men jag kommer inte riktigt avslöja vad det är för system än. Utan det kommer ni få se lite längre fram. Jag kan avslöja att vi kommer åka till Göteborg och bygga i ordning det här. Så det blir en spännande vlogg att se fram emot. Så prenumerera inte, så se till att göra det så ni inte missar det. Det som är gjort här på det här systemet. Varför jag inte riktigt tycker att det här är så, känns så seriöst. Det är att man har alltså byggt, man har svetsat på spjäll för att leda om förbi originaldämparna. Det ser lite tattigt ut. Plus, ska vi hålla på att skjuta flames som era chefer, då vill jag att det ska se riktigt bra ut här också. Och de här ändrören är inte riktigt, det är inte krispigt. Kom in, kom med här under. Här ser vi då det som är gjort. Här ska det sitta 2 dämpare. Nej. Här ska det då alltså sitta 2 katalysor. Här ska det då alltså sitta 2 katalysor. Vad fan heter det? Katalytare. 2 kattar. Ja, vi kör på det. Original så sitter det 2 kattar här. Men de är ju bortplockade. De har alltså använt lite av originaldelarna. Och sen skarvat med hemmagjorda eller vanliga rör. Och sen tillbaka till original. Så det här är också läsk. Svetsarna är inte optimala och det är ju tråkigt om det här börjar läcka och ha sig sen. Så då vill jag hellre bygga ordentligt från början. Här har ni då downpipesen som kommer ner. Och idag sitter det då 2 kattar där. På det nya så kommer det inte sitta någonting där. Om det är från Miljöpartiet så kommer det säkert sitta. Vi kommer lösa avgasvärdena på något annat sätt. Så det måste låta coolt. Vi måste skjuta flames. Jag har alltid velat skjuta flames. Det är målet. Det är därför man köper en GTR. Jonas, jävla pulka. Den skjuter ju för fan en meter flames när det är ladd liksom. Det är det vi har pysslat med hittills. Så nu ska vi lyfta tillbaka golvet där bak. Vad händer? Nej, jag vet inte. Jag stod och tog på mig handsken och tyckte det var dålig passform. Den bara, ja, man ska inte sätta på sig handskar och snacka samtidigt. Man ska inte göra någonting och snacka samtidigt. Inte när man är kille. Alltså jag visar att det var bra finger. Det var inget annat. Ska du titta när jag håller på och meckar? Ja, kommer halvvägs nu. Handskarna är på. Meckar bil, ja. Jag har blivit bilmekaniker. Magetär, nu måste man skruva. Du, direkt när jag träffar Sanna nästa gång, då bara daskar jag till honom på arslen. Och så säger jag, hörru, regeringen, nu jävlar, lyssnar du på mig? Jag har blivit riktig man nu, känner jag. Ska börja dricka öl dagligen, spela på Ekvegas, sen den här coola grejen som bara är män. Nej, men det här är en racebil, så nu är jag ju racemekaniker. Men det är tur man har Jonas som är med och pekar vad jag ska skruva. Hur mycket tar du timmen för det här? Fakturera YouTube. 2 500 i timmen ungefär. Ja. Så det är okej pengar känner jag när man... De tjänar mycket pengar på det här. Och du vet vad jag pysslar med YouTube-kanal. Det är som att försöka samla vatten i ett durkslag. ungefär så mycket inkomst blir det från nu. Om man inte är en riktig jävla hora, men jag försöker inte pyssla med någon. Jonas, kan du förklara här? Vad var det jag var inne och tjockade på något?
förstorare till batteripoolen. Det är en liten special size, så man behöver förstora dem. Man ska inte använda såna här bultar emellan som någon hade gjort, så att det satt så där. Så det var inte så bra. Men nu, nu kommer det sitta som handen i handskarna. Ja, då kom en till GTR-ägare här. Tjena, tjena! Du var ju med och körde Nexus också. Jajamän. Och vi har ju världens bästa klipp på din bil. Och det kör vi nu. Du, ska man åka och kasta eld på det här sättet? Det ska man absolut inte göra. Du, den här bilen, det är målet. Jag vill åka runt och flama loss så det bara sjunger om det. Ja. Vi ska stå meterslågor efter bilen. Som en Batman-bil. Ja. Då är jag nöjd. Men det kan jag lära dig. Det var lite över från förra uppgraderingen. Ooh. Fan vad nice. Vad är det här då? Berätta det, för kameran. Det är ju super. Är det insug? Jonas, kommer det passa? Ja. Som då kommer det låta jättebra. Mycket bra. Då kommer bilen låta som en chef sen när vi ska ner till Göteborg och det... trimma järn. Nej, vi ska inte trimma. Nej, nej, nej. Så gör man inte. Sånt gör man inte. Hur du får inte farten? Fritt, Tagger. Så, då är jag äntligen hemma. Oh, fan, nu är jag trött. Klockan är 1:30 och det är fan dags att gå och lägga sig för det är jobb imorgon. Du, kul att du var med och kika på den här videon också. Det kommer komma lite sådana här vloggar titt som tätt emellan. Lite provkörningar och lite andra konstiga grejer. Så det är skitbra. Glid in och kika på Hefty Lifestyle om ni tycker att kläderna ser bra ut. Och sen vill jag att ni hjälper till att gilla videon och dela och kommentera och alla sådana här konstiga grejer. Så ser vi till att göra något riktigt kul med den här kanalen. Du, nu ska jag fan sova som en chef. Kul att ni tittar. Vi hörs. Hej.